Hej och välkomna till den här livesändningen. Vi är live från studion i Göteborg. Vi är hemskt glada att flera av er redan har hittat till den här sändningen. Men medan vi väntar på att fler personer ska hinna ansluta, så skriv gärna en rad i chattfunktionen på den sociala plattform där du befinner dig, så vet vi att ni är med. Men så vi väntar en liten minut här till bara innan vi sätter igång. Känner du Arezo? Är du redo? Ja, det tror jag. Det tror du? Mm. Michelle? Ja, jag är redo. Du är redo? Ja. Härligt. Ja, men då kör vi igång. Varmt välkomna. Vi är så glada att få ha de här livesändningarna och den här möjligheten till interaktion med er. Ni är fantastiska på att ställa bra frågor, och den möjligheten kommer ni få även idag. Ni kan redan nu ställa era frågor till våra experter i chattfunktionen på den plattform där du befinner dig. Och så kommer vi besvara frågorna i slutet av den här sändningen. Vi har ju tidigare under året haft några sändningar där vi har pratat om träning med iCure. Vi har pratat om reflux, men vi har också pratat om snarkningar och sömnapné. Idag ska vi prata om hälsa. Mer specifikt preventiv hälsa. Det vill säga, vad kan jag göra för att hålla mig frisk längre? Med mig här i studion har jag dig Arezo. Du är läkare. Har jobbat inom primärvården, men också erfarenhet från funktionsmedicin. Varmt välkommen. Tack snälla. Jag är också Michelle Grassman. Du är medicinskt ansvarig sjuksköterska på Major Face, men också en lång erfarenhet från primärvården. Varmt välkommen. Tack. Innan vi drar igång så tänkte jag bara, preventiv hälsa är så. Vad är det för någonting? Men det är ju ett arbetssätt där man utgår från att jobba förebyggande så att inte en person som är sjuk blir värre i sin sjukdom, mm, eller en person som är frisk inte hamnar i en sjukdom. Men det är också att främja hälsa, att vi förbättrar vår hälsa, mm, och jobbar på det ständigt. Mm. Jag vet ju att du brinner lite extra för just det här med preventiv hälsa, men också för kvinnohälsa. Hur kommer det sig att du har fastnat för just de här två områdena? Precis som du nämnde innan så har jag erfarenhet från vårdcentral. Jag började jobba på vårdcentral och skulle bli en allmän specialist. Och det tog inte så lång tid innan jag kände en frustration i samband med möten med många av mina patienter. Mm. Jag kände att jag inte gjorde tillräckligt med skillnad. Mm. Och någonstans visste jag att vår livsstil har ju ganska stor påverkan på vår hälsa. Och idag vet jag att 80% av långvariga sjukdomar uppstår på grund av livsstil eller miljöfaktorer. Mm. Men det var två faktorer som hindrade mig från att ens ta upp ämnet med patienterna. Mm. Dels var det ju tidsbrist. Jag kände att jag inte hade tillräckligt mycket tid med patienterna. Jag hade 15 minuter till 30 minuter då patienten skulle berätta varför de söker. Jag skulle göra en fysisk undersökning. Jag skulle göra en sammanställning av allt och lägga en diagnos och sen en behandlingsplan. Mm. Och journalför under den tiden. Så, mm, att det fanns inte mycket tid till att sitta och motivera patienten till bättre livsstil. Mm. Men sen var det också brist på kunskap. Som läkare så lär vi inte oss att jobba preventivt. Mm. Eller att vi ska prata motiverande med patienterna. Så det var anledningen till att jag började söka kunskap på egen hand. För att egentligen försöka etablera den typen av vård på vårdcentralen. Men det fanns tyvärr inte resurser för det. Och då hittade jag också funktionsmedicin som jag verkligen föll för och valde att jobba med det. Mm. Har vi alltid pratat om preventiva åtgärder för vår hälsa, eller är det ett nytt fenomen? Ja, men på ett eller annat sätt så har vi nog pratat om det, mm, alltid. Mm. Men det är ett ämne som har börjat växa mer och mer. Och det kan ju bero på att livsstilsrelaterade sjukdomar, de ökar idag tyvärr. Vi vet att sedan 80-talet så har fetma tredubblats, mm, och idag är varannan svensk överviktig. Mm. Det i sin led ökar ju följdsjukdomar som diabetes typ 2, hjärt-kärlsjukdomar, cancer. Sen vet vi att psykiatriska sjukdomar ökar och har länge egentligen varit
den största anledningen för längre sjukfrånvaro för de som är under 40 år. Mm. Och stressrelaterade sjukdomar, där är ju den största gruppen. Mm. Så att det finns i alla fall utrymme för att jobba preventivt. Ja. Men hur utbredd tror du kunskapen är hos den enskilda individen om preventiv hälsa? Hos den enskilda individen så kan det variera. Mm. Men om vi pratar om gruppnivå så är det ju att de med högre socioekonomisk status har större kunskap om preventiv hälsa. Mm. Det låter ju som att preventiv hälsa ger den enskilda individen stora möjligheter att påverka sitt liv framåt. Men jag tänker också att det ställer en del krav och på så sätt också skapar vissa begränsningar. Jag tänker då att ekonomiska förutsättningar att ta till sig kunskap och utbildning, men också det här med motivation och drivkraften. Skulle du säga att preventiv hälsa är något för alla? Jo, men absolut, det är ju det. Men jag tror att ändå att den största utmaningen, det är ju motivationen och drivkraften. Mm. För jobba förebyggande eller jobba med sin hälsa överlag, det behöver inte kosta pengar. Och kunskapen har ju alla om att det är bra att sova gott för hälsan. Det är bra att röra på sig. Det är bra att äta en sund kost. Mm. Det är bra att stressa lagom och omringa sig med människor som man tycker om. Och ha sunda tankar. Så att, det är just att hitta den där motivationen och drivkraften. Ja. Man kan ju se att viljan att ställa om och hitta till ett hälsosammare liv, den finns ju hos väldigt många. Det kan man ju se speciellt så här i början av året. Många kommer upp med nyårslöften som ofta är relaterade till träning och hälsa. Och jag ska ju villigt erkänna då att jag sitter här med ett nyårslöfte. Och redan nu i slutet av mars inser jag ju att det kommer bli väldigt svårt att hålla det. Vad gör ni själva för att upprätthålla motivationen för er egen hälsa? Vad skulle du säga, Michelle? Ja, men för det första så försöker jag alltid att vara närvarande i men vilka slags människor jag har omkring mig och mina aktiva val. Att jag vill ha bra människor och bra energi omkring mig. Mm. Det är det första. Mm. Vad skulle du säga? Vad gör du för din hälsa? Jag ser ju det som ett dagligt arbete. Inte arbete utan en vana, som man små val under vardagen. Mm. Och för mig är den största motiverande faktorn, det är ju egentligen min morgonrutin. Mm. Jag har sedan ett par år tillbaka, jag vaknar väldigt tidigt, jag vaknar 5:30 varje morgon. Och då har jag en timme på mig där jag jobbar med att skriva ner saker jag är tacksam över. Se mig uppnå mina mål som jag sätter, jag älskar att sätta upp mål. Så att det sätter ju starten för dagen och också en viktig påminnelse om att ta hand om mig och min hälsa. Mm. Sen nu är en annan faktor i mina barn. Mm. De är ju liksom största motiverande faktorn för mig. För barn gör ju som vi gör, inte som vi säger. Och jag vill gärna att de ska växa med hälsan i behåll. Mm. Så att för deras skull så jobbar jag med min egen hälsa också. Nu pratade vi lite om nyårslöften och den här starten på året. Men skulle du säga, finns det någon mer tid på året och vi är mer benägna att ta tag i vår hälsa än annars? Ja, jag vet inte om tiden på året. Men det är ju många som väljer att ta hand om sin hälsa när de blir sjuka. Mm. Först när de blir sjuka, tyvärr. Sen är det också om en anhörig eller närstående blir sjuk, så har jag sett många vilja ta hand om sin hälsa. Mm. Vad är det som gör det så svårt att hålla nya rutiner över tid? Om vi börjar hos dig, Michelle. Alltså alla förändringar vi gör är jobbigt. Det är jobbigt med förändringar. Det kräver ju mer av oss. Man behöver ju som sagt vara närvarande och vara lite modig. Vi lever under stress. Vi har mycket att göra. Det ska gå fort. Mm. Vi vill ha snabba åtgärder. Många faktorer egentligen som bidrar till varför vi tappar motivationen. Ja. Vad skulle du säga? Vad gör det så svårt att hålla de här nya rutinerna? Men vår kropp strävar ju oftast efter att vara i sitt nuvarande tillstånd. I homeostas, som vi kallar det, eller i ett stabilt tillstånd. Så när vi vill göra en förändring, ändra en rutin eller tillföra en ny vana,
så kommer det bli motstånd. Vår kropp och sinne kommer göra motstånd. Och därför blir det väldigt utmanande under den första perioden vi försöker bygga en ny vana eller ändra rutiner. Och det, där, det blir också anledningen till att många väljer att ge upp då just under den perioden. För det krävs disciplin, det krävs mod, precis som du säger Michelle, ihärdighet och fokus för att kunna göra det här jobbet. Mm. Sen handlar det mycket om vår självförtroende, självkänsla. Tror vi på att vi kommer lyckas eller inte? Mm. Så det är flera faktorer. Men hur kommer det sig då att vissa personer är mer handlingskraftiga och drivna vad gäller sin hälsa än andra? Det handlar ju mycket om inställning till hälsa. Jag läste en rapport från Stockholm, folkhälsorapport som de släppte ganska nyligen. Och där står det att barn som växer i familjer där man är mån om sin hälsa, alltså får det under tidig ålder, det är något som stannar kvar sen i vuxen ålder också. Mm. Så att det är inställningen får du i tidig ålder. Men sen handlar det mycket om det här vi sa, självkänsla, självförtroende. Tror jag att jag kommer lyckas? För det är så här, många av oss sätter nya mål, vill ändra vanor och rutiner hela tiden. Men lyckas gång på gång. Mm. Och det ger ju ett sämre självförtroende. Mm. Och man tror inte att man kommer lyckas. Och sen handlar det mycket om självledarskap. Hur leder du dig själv fram? Är du van eller överlåter du ansvaret till andra att göra det? Mm. Så det är många faktorer. Många faktorer, ja. Men det som känns lite speciellt med just preventiv hälsa, det är ju att det ställer krav på redan friska personer att fortsätta att hålla sig friska. Man brukar, någonstans runt halva Sveriges befolkning lider ju av någon form av kronisk sjukdom. Och för en person som är sjuk så kan det ju kännas lite enklare kanske. För drömmen hos många som är sjuka är ju att bli friska. Men för de som redan är friska, eller i alla fall identifierar sig som friska, så kan det ju vara svårt att göra de här aktiva bra valen. Att den där snabbmaten eller sömnbristen eller den ohälsosamma stressen faktiskt kan leda till någon form av kronisk sjukdom i framtiden. Hur jobbar man med den motivationen, skulle du säga det så, för en person som redan är frisk? Precis. Först och främst så tror jag det är viktigt att de kunskapen når fram, att de vet vad som väntas om de inte väljer att ta tag i sin hälsa idag och jobba liksom dagligen med det. Mm. För det är ju så här, vår hälsa är lite som när man bygger muskler. Mm. När du har byggt muskler, om du slutar träna så kommer du tappa muskelmassa, så är det. Mm. Så att det gäller att träna ständigt för att kunna behålla det, och samma sak gäller vår hälsa också. Men sen kanske vi ska förklara vad motivation är. Och det är ju egentligen en drivkraft eller energi för att agera, för att uppleva eller uppnå något önskvärt eller undvika något oönskat. Mm. Och när det gäller hälsa så handlar det om att du vill uppleva välmående eller uppnå bättre hälsa eller undvika sjukdom. Mm. Och då finns det en teori som förklarar motivation väldigt bra. Den heter Self-Determination Theory. Där pratar man om bland annat autonom versus kontrollerad motivation. Och kontrollerad motivation, det är en form av motivation som utgår från yttre faktorer. Alltså att du belönas om du uppnår ett visst mål eller att du bestraffas om du inte gör det. Och det här är en form av motivation som man utnyttjar liksom inom idrotten, skolan, arbetslivet, föräldraskap och egentligen i samhället i stort. Men den autonoma motivationen är egentligen det omvända. Och det karaktäriseras av ett genuint engagemang av individen, av egen fri vilja att göra något. Och då är det en inre motivation som initieras av individen för att uppnå vissa psykologiska behov. Att känna intresse och tillfredsställelse med det man gör. Mm, just det. Och den här typen av motivation är ju det vi vill ge till de här patienterna som är friska, att de känner det här intresset. Och för att kunna göra det så måste vi ju uppnå de här psykologiska behoven hos de här individerna. Det är ju att de ska känna en fri vilja, självbestämmande. Mm. Att de ska känna att de behärskar det de behöver göra, att de känner sig kompetenta nog för det. Och sen också samhörighet, en mening med det man gör. Ja, just det. Om du skulle summera det i några tips till, för att upprätthålla motivationen, vad skulle du säga då? Först och främst så tror jag det är väldigt viktigt att man hittar sitt varför. Ett,
ett starkt varför. Varför vill du ha din hälsa i behåll? Är det att du vill ha energi till att leka med barnen? Är det att du vill ha energi till att göra jobbet? Vara liksom närvarande på jobbet? Att vara ute och springa utan att du ska känna av smärta? Vad är ditt varför? Sen sätta ett mål åt gången. Har vi för många bollar i luften så har vi inte det där fokuset som vi pratade om. Och samtidigt se sig själv kunna uppnå eller ha uppnått det här målet. För det ger en starkare självförtroende. Sen också när man väl har uppnått ett mål, så att belöna dig själv. Ta in det här med självledarskap. Då får man också starkare självförtroende. Och sen att omringa sig med människor som man tycker om. Som har samma drivkrafter som du har att jobba med hälsan. För vi blir ju som vi omgås och det ligger ju något i det. Ja. Och sen finns det ju så mycket möjligheter med det här med att omringa sig med poddar som pratar hälsa, böcker. Mm. Så att du får inspiration och samhörighet. Mm. Och sen det sista, att prioritera din att göra lista. Mm. Ta det viktigaste först så att du inte har den här stressen att hela tiden känna att du får ingenting gjort. Ja, just det. Så att man känner att man lyckas ibland också. Precis. Ja. Och om du skulle ge 5 råd för att upprätthålla motivationen, Michelle, vad skulle du säga då? Ja, men precis. Ja, men det första tänker jag det är att man behöver ju sätta upp rimliga mål, eller ett eller flera. Det som är rimligt och mätbart för en själv. Att man inte drar iväg att man ska träna 5 dagar i veckan och sen blir det ju alltid ett misslyckande. Utan det, man måste tänka, precis som Areso säger, varför, liksom, vad är det jag vill uppnå? Så att det blir rimligt, så att det kommer att bli en framgång. Mm. Och sen en rutin som passar. Kliver jag upp 5:30, då kanske jag har tid att sticka iväg på gymmet eller jag vill ta en promenad. Eller jag väljer att skriva lite på min bok som jag håller på med. Att man hittar en rutin som passar. Ja. Och börja idag. Börja nu. Mm. Finns ingen tid att spela. Nej, börja nu. Ja. Tänk inte att du ska börja den 20 april nästa år, utan du börjar nu. Mm. Om du sätter upp de här rimliga målen så är det bara att köra igång. Mm. Och sen något som jag tycker är viktigt som du pratade om, det är att känna tacksamhet. Och vad tacksamhet är för er eller för mig är ju olika saker. Men tacksamhet för mig kanske är att jag kan kliva upp, att jag kan skratta idag. Eller ja, men vad tacksamhet är. Mm. Och sen tycker jag, 5, att man ska fira framgång. Såklart. Mm. Det ska man göra på olika sätt. Ja. Mm. Ja, men det är jättebra tips, för jag tänker att när jag lyssnar på dem så känns det som att de passar mig. Men de passar också bra för någon som kanske står inför en hälsoutmaning. Mm. Likväl som för personer som är och identifierar sig som friska. Jag tror att det är många med mig som drömmer och vill behålla hälsan. Man vill ju åldras med hälsan i behåll. Men innan vi lyfter blicken från det och tittar ur ett vidare perspektiv, så vill jag säga till alla er som följer den här livesändningen, passa på, ställ era frågor till våra experter här. Skriv dem i chattfunktionen på den plattform där du befinner dig. Vi kommer ta tid i slutet för att besvara era frågor. Så har du en fråga redan nu, tveka inte att skriva in den i din chattfunktion. Men om vi då lyfter blicken från oss själva, från individen, och tittar på samhället i stort. Vilka effekter skulle det ha för samhället om fler tänker preventivt runt sin hälsa? De här kroniska sjukdomarna, de kostar ju enormt mycket i samhället. Bara fetma i sig kostar 70 miljarder. Ja. Diabetes typ 2 kostar 18 miljarder. Långvariga sjukskrivningar för psykiatriska sjukdomar, 30 miljarder. Alltså det är enorma summor. Vi behöver ju tillföra extra resurser här och nu, så det kan ju öka på kostnaden för tillfället. Men på lång sikt så kommer det ju ge enorma effekter som gynnar samhället och individen. Sen är det ju också, det är en miljöfråga. Gör vi hälsosammare val så påverkar det ju miljön otroligt mycket. Så att det är enorma konsekvenser om vi inte tar tag i det. Ja. Mm. Vad skulle du säga, Michelle, utifrån din erfarenhet? Jobbar man preventivt med hälsa inom vården idag? Ja, jag tror att man vill.
Och jag tror att man försöker. Sen så stöter man ju på utmaningar efter vägen. Om jag tänker bara primärvården till exempel. Man har ju mycket att göra. Stora patientflöden, man släcker bränder. Man behandlar sjukdomen. Det ska gå fort och snabbt så att man kan komma vidare. Så att jag tror att man vill. Sen finns det ju ett exempel där vi jobbar lite mer förebyggande till exempel. Vissa län här i Sverige har ju att man tittar på förebyggande inför hjärt-kärlsjukdomar. Mm. När man till exempel tittar på 40-åringar och man tar in dem det året de fyller 40 för att titta liksom hur de mår och vad man kan förändra och man kan fånga upp några hjärt-kärlsjukdomsrisker. Så att vi är på gång och vi vill. Så. Vi behöver jobba mer på det. Det, kanske, det låter som det du säger, att det finns för lite tid för att jobba preventivt. Absolut. Mm. Hur fungerar det inom funktionsmedicinen? Hur jobbar man preventivt med hälsa där? Men funktionsmedicin går ju ut på att man ska försöka hitta roten till det onda. Istället för att dämpa symptom som vi gör inom vården idag. Mm. Och då jobbar man också mycket med helheten, så man tar hänsyn till livsstilen, så att kost och motion och stress och sömn och liksom relationer och det mentala arbetet. Mm. Och då får ju patienterna eller individerna verktyg till att egentligen jobba förebyggande hela sitt liv. Så det blir ju en investering för livet. Även om vi jobbar med en åkomma här och nu, så får man ju verktyg för att jobba med sin hälsa forever. Mm. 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 Så, du var inne på det, men någonstans runt halva Sveriges befolkning lider av någon form av kronisk sjukdom. Jag läste någonstans att 5 miljoner svenskar har någon form av mag- och tarmbesvär, hjärt-kärlsjukdomar eller någon form av autoimmun sjukdom. Så den här patientgruppen är ju enormt stor. Och den utgör ungefär 80% av den svenska sjukvårdsbudgeten idag. Och trots det så är det ju många av de här patienterna som kanske då framförallt upplever att de inte får den hjälp de skulle behöva. Vad tror du, Areso? Hur behöver svensk sjukvård förändras för att anpassas till de behov som finns? Det finns ju enorma möjligheter. Det har jag liksom insett från mina erfarenheter från framförallt primärvården. Mm. Och jag vet att det är precis som Michelle sa innan, att det är många som är villiga att jobba preventivt. Men det är just det här att lägga fram resurser. Mm. Dels är det ju att vi vårdpersonal, sjukvårdspersonal behöver få kunskap om preventiv hälsa. Hur jobbar man med det? Hur jobbar man med motiverande samtal med patienterna? Hur överlåter man ansvar till patienten? För idag så förväntar sig många quick fix, för det är så vi jobbar. Men det är inte riktigt så hälsa. Man bygger upp hälsa. Nej. Så att utbilda sjukvårdspersonal. För det är så här, jag som läkare, jag läser 12-13 timmars näringslära under 6 års utbildning. Mm. Det är inte mycket. Det är alldeles för lite. Alldeles för lite. Sen är det ju att jobba mer i team. Vi har våra liksom rehabmottagningar som vi kan jobba tillsammans med. Dietister vi kan jobba tillsammans med. Så att det skapar ett gemenskap och att vi alla går mot samma mål. Mm. Och sprida kunskap till patienter och individer. Mm. Hur kan den mer digitaliserade vården vara en del i den här för att främja en mer individualiserad sjukvård? Som Michelle sa innan, så är det finns inte tid. Mm. Så att man kan ju utnyttja digitaliseringen till att det inte ska vara så tidskrävande. Man kan utnyttja appar, digitala forum till att sprida den kunskapen som behövs till individen. Vi har chattfunktion, så att det kan ju öka tillgängligheten och på samma sätt ge individen och patienter otroligt mycket verktyg att jobba med utan att man behöver spendera så mycket tid på det. Mm. Vad tror du, Michelle? Vad tror du om framtidens sjukvård? Hur behöver den se ut? Ja, jag tror att patienterna blir mer och mer medvetna, mer och mer krävande. Vi kan titta på generationer här, 90-talisterna, de kräver ju mer. Det är inte som det var förr att man gjorde som doktorn sa, utan patienterna är pålästa. Så att man behöver ju jobba patientcentrerat, att man är team, även tillsammans med patienten. Och sen så tror jag att digitaliseringen måste vi jobba med. Mm. Och det är också en patientsäkerhet. Och, till exempel så kan man ju läsa sina egna journaler idag.
att man är mer medveten kring det. Så att vi behöver göra och vi behöver ta tillvara på innovationer till exempel. Mm. Det finns mycket vi behöver göra för framtiden. Du nämnde det med innovationer. Mm. Är vi tillräckligt bra på att ta tillvara på innovationer inom sjukvården idag? Jag tror inte det. Där behöver vi tänka till. Vi behöver, alltså för att utveckla sjukvården så behöver vi innovationer. Och det kan man ju titta historiskt tillbaka också. Att alla liksom, det vi gör idag har ju börjat med en innovation. Och men det är också en förändring. Mm. Och det är ju ofta så att, man sticker ut lite grann med någonting nytt. Och då är man ju tillbaka till det här som vi pratade om tidigare. Det är så att förändringsarbetet är ju lite läskigt ibland. Så att, det behöver också, vi behöver jobba med innovationer. Mm. Det är ett otroligt spännande ämne att prata runt och jag känner att vi skulle kunna sitta här och prata preventiv hälsa och olika åtgärder för att komma igång och motivera oss hur länge som helst. Mm. Men jag tänkte att vi ska ta in våra tittare, för nu har det blivit dags för er att få ställa era frågor till Michelle och Arezzo. Så har du inte skrivit än eller har du fler frågor, skriv dem i chattfunktionen på den sociala plattform där du befinner dig. Och så ska vi besvara dem. Men jag tänker, innan vi drar igång med frågorna från våra tittare. Vi har varit inne och berört några olika begrepp här. Vi har pratat funktionsmedicin och så preventiv hälsa. Men det finns också ett begrepp som heter precisionsmedicin. Vad är skillnaden på de här tre begreppen? Ja, men precisionsmedicin är egentligen kanske det övergripliga begreppet som beskriver en individualiserad vård där vi utgår från genetik, från hälsodata och det är så vi lägger fram behandlingsplan. Så att väldigt individualiserad vård. Och det är så funktionsmedicin är en del av precisionsmedicin, precisionshälsa. Så det blir en gren av det. Och preventiv hälsa är ju det som ingår i båda två. Okej. Vi har en fråga här från en av våra tittare. När vi pratade om motivation så nämnde du att du gick upp väldigt tidigt på morgonen för att skriva lite anteckningar om vad du var tacksam för. Frågan är, hur kommer du upp så tidigt på morgonen? Är du inte trött? Nej, men jag prioriterar ju sömn. Det är min största prio i vardagen. För när jag sover dåligt så funkar jag inte under dagen. Så att jag går och lägger mig vid 9 eller 10 senast. Och lägger jag mig senare så vaknar jag senare också. Jag prioriterar inte bort min sömn, så är det. Men jag märkte det här att när jag läser ju mycket böcker om personlig utveckling och där pratar ju många om just det här med morgonrutinen. Men förutom det så, när jag har ju små barn. Så när jag vaknade på morgonen med stress och uppjagad, det blev mycket konflikter. Det blev ingen bra start på dagen. Så då valde jag att prova det här. Och idag vaknar jag utan att larmet går på. Vad härligt. Mm. Men hur började det för dig? Vad var det som fick dig att hitta intresset för det här med motivation, hälsa? Jag kan ju bara kort beskriva så här. Min barndom har gått ut på att jag har lagt över mitt ansvar över alla mina val i livet till andra personer fram till så att jag flyttade hemifrån. Jag har haft en ganska tuff bakgrund. När jag flyttade hemifrån så var jag tvungen att ta egna beslut. Men det var också en uppenbarelse för mig. Jag förstod då att om jag som individ, jag har egentligen makten att styra mitt liv där jag vill. Genom att ta egna beslut och egna val. Och då började jag jobba med mig själv som person väldigt mycket. Så att bygga upp ett självledarskap. Och jag är läkare så att hälsa är ju en naturlig del. Så. Men det blev också tydligt för mig att om jag inte väljer att jobba med min hälsa så kommer jag ingen vart ändå. Med den biten, alltså lycka och glädje och välmående överlag. Mm. Vad skulle du säga, vad är första steget man behöver ta för att komma igång med sin hälsa? Hitta ett viktigt varför. Hitta ett syfte som verkligen får dig att komma igång. Alltså vilja leva livet på ett bra sätt. Har du inget varför, har du inget syfte så kommer du inte någon vart. Nej. Vad skulle du säga, Michelle? Vad skulle du säga första steget? Ja, men, kom ihåg precis att sätta upp varför. Vad är rimligt för dig? Vad vill du? Mm. Vad vill du och vara närvarande i det? Vad du vill. Vad är viktigt för dig? Inte vad man förväntas utan...
Alltså, om man ser kopplingen mellan kost och träning, hur viktig skulle du säga att kosten är i förhållande till träningen? Väldigt viktigt. Nu jobbar jag med kvinnohälsa väldigt mycket. Och det jag har noterat där är att kvinnor beroende på ålder påverkas väldigt olika från kosten och kopplingen till träning. Nu för tiden har jag träffat många unga tjejer som kommer med undernäring för att de tränar så otroligt mycket och äter inte bra alls. Alltså äter inte hög energihalt och de äter inte mycket protein och alla de här viktiga näringsämnen. Så att redan från den åldern, sen är det ju, det påverkar i alla grad. Alltså oavsett, sen är det olika, efter klimakteriet så påverkas på ett helt annat sätt gällande träning och kosten. Men överlag så behöver du ju få in träning för att kunna bygga upp eller kosten rätt näring helt enkelt. För det går åt mer. Vad skulle du säga, påverkar det vi äter, vår kost, vår psykiska hälsa? Ja, det gör det ju, absolut. Det gör det, man har sett koppling. Framförallt hur vår tarmens funktion har man ju sett koppling till psykisk hälsa. Så att det vi äter påverkar ju våra tarmar som i sin tur kan ju påverka vårt psykiska mående väldigt mycket. Men absolut, äter du för mycket socker så påverkar du oss psykiskt. Koffein påverkar oss psykiskt, så att det är vissa faktorer, absolut. Hör psykisk och fysisk hälsa ihop skulle du säga? Absolut. Båda är viktiga för vårt välmående. Ja. Båda är viktiga för hälsan. För har du den ena men inte den andra så är det inte säkert att du har en god hälsa. För enligt WHO:s definition så är hälsa ett fysiskt, psykiskt och socialt välmående. Så det är de här tre pusselbitarna som du behöver sätta ihop för att få en bra hälsa. Ja, så det är en balans. Absolut. Vi har en annan fråga om just balansen i livet. Hur håller man igång även på helgerna? Jag vet ju själv, jag har också små barn och man jobbar mycket. Och när det kommer till helgen så är man ju trött och kanske mest vill ligga i soffan. Hur kommer man upp? Men det kanske är det du behöver. Alltså jag tänker så här, du behöver ju tid för återhämtning. Vad är hälsa? Vad är välmående? Det är att du umgås med din familj. Att du känner att du är närvarande. Att du känner det här ruset till att göra saker. Och för mig är helger heliga i det sättet att jag är med min familj. Jag vill vara närvarande så att jag prioriterar inte den här morgonrutinen lika starkt. Men det har blivit en rutin så jag vaknar tidigt ändå. Jag kan tyvärr inte komma undan oavsett vad jag gör. Men då är mitt största mål att bara lägga undan alla måsten och vara närvarande där och då med min familj. Har du något råd till, för det är många personer som tittar som också har småbarn, precis som du nämnde. Hur får man ihop träningen som småbarnsförälder? Sats. Vi utnyttjar ju minisats väldigt mycket och det blir ju också en aktivitet för barnen. De får komma dit, de får röra på sig och vara där medan vi får chansen att träna. Men också ha en planering. Planera veckan så att du vet när du ska iväg och gör det inte till ett måste. Blir det inte av. Fine, gör det dagen efter. Var inte så hård mot dig själv. Det är lite så jag utgår ifrån. Men minisats. Hur ofta skulle ni säga att ni själva tränar? Börja hos dig, Michelle. Ja, men vad är träning? Alltså, träning för mig kan ju vara min morgonpromenad med hunden. Eller att jag springer upp och ner för trappan 5 gånger. Så att, alltså, det beror på vad träning är för dig eller för mig. Men någon form av träning är ju liksom varje dag. Ja. Sen kan det ju vara högt eller lågt. Så att det är lite olika. Jag prioriterar ju att vara ute i naturen. Jag bor ju så naturnära så att jag är ute väldigt mycket och har naturen. Så att jag är inte någon jättegym. Jag har inte några riktiga gymrutiner utan jag använder mig av naturen. Men nästan dagligen skulle jag säga. Hur ofta tränar du, Areso? Jag skulle vilja säga att jag har utgått ifrån att springa, för jag var en löpare tidigare, till att träna mer styrka, för att det är, nu när jag läser just kvinnohälsa och förstår vikten av att bygga muskler, hur mycket det betyder, framförallt när vi börjar åldras. Och nu är jag inte för klimakteriet, men kanske för klimakteriet snart. Och då kan vi ju märka av det. Så att jag vill vara beredd lite för den perioden. Jag tränar 3 gånger ungefär i veckan. Som en följdfråga på det,
bara för att tydliggöra. Klimakteriet eller förklimakteriet, gör den tiden det svårare att bygga muskler eller förbränner vi våra muskler under den perioden så vi måste ha byggt upp en muskulatur innan dess? Men om vi pratar om östrogen, som är vår kvinnliga hormon, då, den får ju oss att bygga muskler lättare. Mm. Så när den sjunker, då har vi svårare att bygga upp muskler. Mm. Så att har vi en bra grund att utgå ifrån när vi når klimakteriet så kan vi bygga på, fortsätta att bygga eller behålla det vi har. Och det, förutom det så alltså muskler i sig gör ju att vi får en bättre blodsockerbalans. Vi får högre testosteronnivåer så att sexlust och motivation går ju ner efter klimakteriet och det kan hjälpa oss att hålla det uppe. Så att det, de har många gynnsamma effekter. Mm. Skulle ni säga att all träning är bra träning? Ja, ett kort svar är ja. Alltså det som passar för dig eller för mig. Och sen beroende på hur man, om man har någon grundsjukdom eller som man behöver ta tillvara på. Eller ta hänsyn till. Men ja, det vill jag säga. Ja, jag tror det beror mer på mängden. Mm. Och också det här med utgå ifrån vad är du? Är du en kvinna, är du en man? Vart i livet är du? Så att olika former av träning gynnar oss på olika sätt. Mm. Men absolut, all träning är bra träning så länge du får någonting gjort. Mm. Men det ska vara lagom. Mm. Vad ska jag säga? Vi har en fråga från en tittare här också då. Är det för sent att komma igång med sin hälsa om man är över 60, 65 år? Eller finns det någon gräns där det börjar vara för sent? Inga gränser. Du kan när som helst välja att börja att jobba med din hälsa. Börja där du är. Ha inte liksom en hög ribba på en gång som du sa Michelle. Utan börja där du är och bygg upp det successivt. Sätt upp små mål som du då uppnår. Mm. Så det finns ingen övre gräns men... Om man tänker på träning och unga människor. Vi har en tittare som har en dotter i 13-årsåldern som vill börja gymma. Mm. Är det för tidigt? Nej, det är inte för tidigt. Men det ska ju vara under kontroll såklart. Att det ska vägledas av någon som kan. Mm. Men sen är det ju viktigt där att just unga tjejer, det jag sett, vad har du för inställning till träning? Mm. Vad ser du träning som? Är det som ett sätt att gå ner i vikt? Där är det farligt. Mm. Är det som ett sätt att bygga upp det här? Just inställningen på att träning gör det för att må bra i dig, i din kropp, i din mentala hälsa. Mm. Inte för att du ska gå upp eller gå ner i vikt eller för att du ska ha ett visst utseende. För att det kommer vi inte långt med, tyvärr. Mm. Vi har en tittare som skriver här. Jag mår ofta psykiskt dåligt och känner mig fysiskt svag varje gång jag får min mens. Mm. Hur kan jag arbeta runt det här? Mm. Det handlar ju då kanske väldigt mycket om hormoner. Mm. Vi har ju, våra hormoner är väldigt låga under den tiden vi får menstruation. Så att det kan ju vara så att vi känner en låg motivation. Vi känner oss liksom lite tröttare än vad vi brukar vara. Och vi är inte på vår toppnivå. Mm. För det första kanske ha acceptans för det. Men sen också, det är mycket vi kan jobba med runt hormoner. Det är ju all kost och motion och relationer och alla de här bitarna som vi har pratat om, helheten, det spelar ganska stor roll för vår hälsa och våra kvinnliga hormoner. Mm. Det är en stor fråga så att ingenting vi kan gå in på detalj, men väljer du att jobba med din hälsa och helheten så kan du uppnå en bättre mående. Ett bättre välmående. Ja. Från det ämnet till en fråga om Aikyo. Vi har en person som har använt sina Aikyo i 4,5-5 månader, 3 gånger om dagen på grund av hosta, heshet, som har upplevts som kronisk. Personen har blivit bättre men inte helt bra. Precis, ja. Vad kan vi göra där? Jag funderar ju först och främst vad den här, när personen beskriver sin heshet och hosta som kronisk. Och då undrar jag först vad det innebär. Om det är det hosta på grund av ett diafragmabråck eller är det på grund av någonting annat? Mm. Så det behöver man ju veta först och främst. För ett diafragmabråck, då kommer ju Aikyo att hjälpa dig med hostan och hesheten. Men handlar det om någonting annat så behöver man kanske titta på det först. Mm. Men om det är så att du ställde den här frågan och vill ha ett djupare svar så är du varmt välkommen att mejla vår kundtjänst på info@aikyo.com. Tillbaka till funktionsmedicin när det är så.
Jag vet att vi pratade om det i början, men för att upprepa, vad är funktionsmedicin? Funktionsmedicin är ju ett arbetssätt, ett vårdsätt som man kan erbjuda. Och det utgår på att man ska komma till roten av saker och ting. Där är det många, flera saker man tar hänsyn till. Så vad är roten till att vi oftast hamnar i en sjukdom? Mag-tarmkanalen är det ofta man har fokus på, hormoner överlag. Vår näringsstatus, att man mäter väldigt mycket för att se vart det brister, vilket område vi kan jobba på för att optimera hälsan och jobba med sjukdomar. Och där jobbar man också mycket med helheten, så att livsstilen är en viktig pusselbit, och att ge patienter ansvaret så att de jobbar med sin hälsa kontinuerligt. Vi får också en fråga här. Hur startade ditt intresse för just kvinnohälsa? När jag jobbade med funktionsmedicin så märkte jag ju att män och kvinnor får olika utfall när vi jobbar med livsstil. Det är ju helt olika saker, så då började det ju dyka lite djupare. Då såg jag att forskningen, majoriteten av studier som görs idag, de görs på män i sina bästa år. Så att det finns inte mycket kunskap just kvinnans hälsa. Och det blir också en jämlikhetsfråga för mig. Så att jag tänker att det är en självklarhet att alla kvinnor ska få chansen till att lära känna sina kroppar och sin biologi och kunna påverka sin hälsa. Men får inte det tyvärr. Och sen har ju så mycket av kvinnans ohälsa normaliserats. Man kopplar det till graviditet och man kopplar det till klimakteriet. Och det är bara förväntas att man ska må på ett visst sätt. Men det är absolut bara för att det är vanligt så är det inte normalt. Och det är mycket man kan jobba på för att förbättra den biten. Ja. Och jag är en kvinna, jag har gått igenom mycket av det där, så jag känner att varför ska alla kvinnor lida för de sakerna? Michelle, vad skulle du säga, vad kan man göra för att prioritera upp sin hälsa? Bli medveten om att du är viktigast, för att sen kommer resten att lösa sig. Tar man hand om sig själv och min egen hälsa, så kommer det att lösa sig med det runt omkring, ens arbete, ens familj, ens barn. Det måste prioriteras. Min egen hälsa måste jag prioritera. Tillbaka till det här med kvinnohälsa. Du nämnde det att mycket av forskningen har gjorts på män i sina bästa år. Hur kommer det sig? Ja, men det är ju våra cykler stör ju lite de här studierna. Det är väl den vanligaste förklaringen man har hittat. Liksom, så att det stör, och då har man valt att göra det på män för det är så mycket lättare. Deras biologi är lättare att göra studier på. Så att, tyvärr. Det är liksom det enkla svaret och jättetråkigt svar. Vi pratade om det i början av frågestunden här, men vi får frågan igen. Vad var då skillnaden mellan funktionsmedicin, precisionsmedicin och preventiv hälsa? Precisionshälsa är egentligen ett individualiserat arbetssätt eller vårdsätt där man utgår från patientens genetik och mycket hälsodata för att göra vården så individualiserad som möjligt. Och utgår från det och då erbjuder vård. Och funktionsmedicin är ju kanske en gren av det. Och preventiv hälsa är ju förebyggande hälsa, vilket egentligen ingår i båda, både precisionshälsa och funktionsmedicin. Vi var lite inne på det, Michelle. Vi pratade om iCURE. Vad är iCURE för någonting? iCURE är alltså ett neuromuskulärt träningsredskap som vi kan använda för att behandla grundorsaken till exempel reflux, svällningssvårigheter, snarkningar och sömnapné. Och med iCURE triggar man ju igång den egna svällningsprocessen. Som för att sätta fart på de här musklerna som vi har i hela kedjan, ända från munnen ner till diafragman faktiskt. Kan man behandla preventivt med iCURE? Det kan man göra. Precis som vid all träning så behöver man ju hålla igång musklerna. Och de här musklerna som man behandlar med iCURE är ju muskler som du annars inte kan komma åt med vilja, utan det är ju icke-viljestyrd muskulatur. Så det kan man göra. Det kan man göra. Så att om jag inte har ett diafragmabråck idag så kan jag behandla med iCURE för att inte få ett imorgon. Ja, det kan du göra. Det är så. Det här webbinariet kommer att finnas tillgängligt efteråt.
Det kommer att finnas på ikeoro.com, men det kommer också att finnas tillgängligt på både Facebook och LinkedIn. Om du inte har fått svar på din fråga eller om du kommer på frågor i efterhand, så är du varmt välkommen att skicka dina frågor till oss. Vi finns på info@ikeoro.com. Med det så vill jag tacka dig, Arezzo Feisi. Stort tack för att du var här och för att du besvarade frågor och har pratat preventiv hälsa med oss. Jättetrevligt. Tack för att jag fick komma. Stort tack till dig, Michelle. Du har rest långt för att komma hit till vår studio i Göteborg. Det gör jag så gärna. Varmt. Stort tack. Ja. Och stort tack till alla er som har följt vår livesändning och tagit del av det här webbinariet runt preventiv hälsa. Jag hoppas att vi ses snart igen. Ni kan hitta fler av våra events antingen via vår Facebook eller via eventsidan på www.ikeoro.com. Ha en fin eftermiddag och stort tack från oss här.